där sparkar Rasmus Lill, Kenneth Andersson igång västkustmötet. Och det valde två åker, vilket lag hakar på i toppen. Kommer fram på högerkanten. De har inte haft ett boll i straffområdet så här långt, efter 2,5 minut. Där kommer den första gången. Ja, det är inte helt ofarligt och det sitter 1-0 för Oddevold. De får en ny drömstart. Carl Ekst är den som slår till utan att tveka och Oddevold är på väg att göra något stort i den här säsongen. Chanser att få med sig en poäng där och Oddevold spelar 0-0 mot Chile. Inlägget är nära mål. Andersson är där och hugger och stör. Här kommer hörnan från Tåker från höger i matchminut 27. Det är på kvittering och det kommer där också! 1-1 och det är kaptenen Victor Nilsson som håller sig framme vid första stolpen. Ono Ono, mittbacks. Porr, 1-1. Hörnan. Ah, den är inte dum alls. Den nickas bakåt. Kommer ledningsmålet för Tåker här? Nej! Trodde det var på dags där för Marcus Jönsson fick ett kanonläge. När Oddevold letar stiga framåt på högerkanten. Ja, den där landar fint faktiskt. Här då! Inte alls dumt från Elliot Stroud. Otydligt av den här så dumt. Här kommer Oddevold. Här kommer 2-1 för hemmalaget. Och det är inbytte Gustav Källström som håller sig framme med kvarten kvar. 2-1. Snett och vint och felaktigt och dåligt. Så inte snygg variant från Kalin. Här provas skott från vänster. Det är ett långt håll, men det smiter precis på stolpen. Jag har inte bidragit så mycket känslor förutom målet. Där kommer ett nytt, höll jag på att säga. Stolpe ut från Axel Pettersson. Och där är det över. Oddevold tar säsongens sjätte seger på 8 matcher. Upp i fortsatt serieledning.